Hej och välkommen till Antti Wallis YouTube-kanal. Jag heter Antti Wally och är idag kvällens host på 7:30 hos mig. Mimi. Hallå gott folk, det är Antti Wally och hjärtligt välkomna ska ni vara till min kanal. Idag är det lite Q&A, episod 10. Och jag hoppas allt är riktigt, riktigt bra med er idag och ni mår hejdlöst awesome. Och att ni är taggade för en Q&A såklart. Ni får jättegärna ge videon en like om ni vill se mer Q&A. Och sen ska ni självklart skriva en fråga nedanför i kommentatorsfältet. Men ja, jag hoppas ni har haft en bra dag. Idag så börjar jag skolan och det är så här riktigt jävla surt. Lite hemskt att vara tillbaka nu på liksom... Men det är ändå sista terminen för mig. Vilket också även det känns lite hemskt. Men ja, vi får se hur det går. Jag är både taggad och otaggad för att ta studenten. Men ja, vi får se helt enkelt. Men idag är det Q&A och det blir säkert bra. Så vi hoppar väl direkt in i frågorna. Kändes det inte jobbigt när du började med YouTube att dina klasskompisar kanske skulle hitta din kanal? En riktigt jävla bra fråga faktiskt. Och den är faktiskt väldigt intressant. Och jag har ju alltid höll på med YouTube under hela min gymnasiekarriär. Så då är det ändå en ny klass, en ny skola. Och om de får reda på det så är det ju ändå lite så här jobbigt. Men tänkte jag liksom när jag började med YouTube. Men jag har ju faktiskt höll på med YouTube nu i två år på svenska. Och nu har jag ju faktiskt 20 000 prenumeranter. Vilket är helt sjukt. Och liksom 10 000 följare på Instagram har jag snart. Så om du inte följer mig på Instagram så gå in och gör det. För jag får snart 10 000 där. Men... och ja, det är ändå riktigt, riktigt sjukt. Och jag vill liksom ändå ge cred och tacka mina kompisar som inte... Jag har ju verkligen så aldrig någonsin blivit så här typ retad av att jag håller på med YouTube. Det var kanske lite jobbigt när min klasskamrat satte igång mig på projekt och inför hela klassen. Men eftersom nästan alla i min kompiskrets vet om att jag håller på med YouTube nu, så är det faktiskt inte så himla jobbigt längre. Det är väl ganska skönt ändå att... Eller typ, varför har du så många följare på Instagram? Så måste man dra den hela tiden så, men... ja, bra fråga. Ett gratis Episode 1 eller livstids tillgång till gratis kebab? Vad svarar jag inte på den frågan? Livstids tillgång till gratis kebab såklart. I det nästa Q&A 10 kan du berätta vad du har för någon data, mus, headset, grafikkort. Jag har ett SteelSeries Frost Blue från SteelSeries. Sen har jag en SteelSeries Frost Blue mus. Sen har jag liksom, jag har grafikkort 660. Jag har 8 GB RAM, jag har en AMD 8150FX Bulldozer processor. Sen har jag två stycken AIO-skärmar. Jag kommer nog göra en setup-video snart. Ni kan skriva i kommentarerna om ni vill att jag ska göra en setup-video snart. Det skulle jag kunna göra faktiskt. Om du fick en apa, vad skulle den heta? Ganska så säker bara att den skulle heta Nicke. Nyfiken. Vad heter du på Instagram, Antti Wally? Jag heter... Cool kille _ cool kille cool kille. När kommer du flyta? Jag vet inte riktigt vad ditt mål med livet är. Men mitt mål eller någonting jag strävar mot är definitivt inte att flyta. Jag vet inte riktigt, jag tror jag kan flyta. Jag är inte riktigt helt säker. Jag tror jag lärde mig det när jag började simma i 6 års simskolan typ. Men ja, när kommer jag flyta? Jag menar, om ett skepp som jag är på sjunker så hoppas man ju att man flyter i alla fall. Men om du menar att jag ska flytta så vet jag faktiskt inte det. Jag har ingen aning när jag ska flytta. Vi har lite planer, #MMB nu till sommaren. Men ja, vi får se helt enkelt hur det blir. Vad är ditt sämsta spel du har? Ja, det är då definitivt Modern Warfare 2. Alltså jag kan inte säga det här, det går inte. Det är verkligen så. Jag stör mig så grovt på Hans hår. Jag har bara en fråga till dig. Vem fan är Hans? Vad skulle du göra om du var en duva eller fågel? Det första jag skulle göra om jag var en fågel, det är att dra till en flygplats och bege mig söderut. Alltså en fågelflygplats då. Typ, eller hur det funkar. Jag menar om man typ flyger i flock, eller om man typ flyger fåglarna i flyg, eller flyger flygen i fåglarnas flyg. Om flygarna flågar i flygen och flugen och flygen i flygen och flygen.
Men gott folk, det var Q&A idag. Jag hoppas verkligen ni tyckte om den. Ni får jättegärna ge en like om ni vill se mer såklart. Sen ska ni själva prenumerera. Och ja, jag vill tacka så hemskt mycket för alla subs som har kommit nu på senaste. Jag får nästan till så här mellan 80 och 100 stycken per dag. Och det är verkligen helt sinnessjukt. Alltså, jag vill bara tacka så hemskt mycket för all awesome feedback och support ni ger till mig. Är vi tacksam för alla som typ prenumererar och allt sånt. Och ni är hjärtligt välkomna till min kanal och hoppas ni kommer ha det roligt här. Och ja, vi ses väldigt enkelt i nästa video. Så ha det så bra till dess. Hej på er.